uppslagsnytt vårterminen 2013 som idag filmas på Älmstadsskolan av årskurs 5 Brygga. Nu över till Igor med utrikesnyheter. I Berakash, i slutet av december hotade knarkrykten hans image som flickidol. Bieber fångade i bild av som tolkades som en joint. I helgen så passade han på att be om ursäkt via omvägar. Justin besökte den amerikanska humorserien Saturday Night Live i en sketch där Bieber spelade ordförande i sångerskan Miley Cyrus fanclub. Där pratade han om sig själv i tredje person. Jag hörde att han åkte dit med att röka gräs och att han aldrig kommer att göra om det, sa Bieber om sig själv. Nu över till Astrid med inrikes. En pizzeria i Sundsvall har blivit polisanmäld. 27 som har ätit på pizzerian har fått vinterkräksjuka. En av de sjuka avled. Enligt utredningen var det en av de anställda som spred bakterien i salladen. I år har 4 flygbolag konkursat. Resebranschen står nu inför sin tuffaste sommar. Det är alldeles för många flygbolag som visar alldeles för dåligt resultat, säger Jan Olberlin, chef för svenska flygbranschen till Aftonbladet. Över till dem med kultur. Lady Gaga skadade sig och blev tvungen att ställa in konserter i USA. Jag har gömt denna skada för min personal i en månad, säger hon, och ville att den skulle läka. Men efter framträdet kunde jag inte gå, säger hon på sin hemsida. Hej, nu kommer fler kulturnyheter med mig. Hej, Melodifestivalen deltagning 2 kommer Sean Banan och Louise Hofsten direkt till finalen med låtarna Copacabana och Only the Dead Fish Follow the Stream. Sean Banan fick till och med några flera anmälningar för att han sjöng om Eskimoer. Men han svarade i tidningen att han älskar alla. Nu över till Saga med lokala nyheter. Tack Elis. Vill du hålla dig frisk framöver? Är handhygienen väldigt viktig? Just nu cirkulerar influensa A och B. Svininfluensa och RS-virus som kan drabba spädbarn och äldre personer med kronisk sjukdom väldigt svårt. Poliser och räddningstjänster i Norrtälje ryckte på på måndagskvällen på ett branduppdrag vid en 50 meter uppbyggningskran som används till badhusbygget på Södra bergen i Norrtälje. Det visade sig att det inte var byggningskranen som brann utan det var 5-6 meter höga frigolitstolpar. Det stod också klart att någon hade satt eld på frigoliten. Polisen säger att ingen har blivit skadad.